lagstifta om att göra klassrummet mobilfritt. Absolut. Och skolan kanske också mobilfritt ville. Det har man gjort det är Liberalernas förslag, men man har provat redan i Frankrike till exempel. Och hur säger ni? Ni är ju sådana där bloggare och mobil. Ni är beroende av det här verkligen. Jag är beroende. Ja, verkligen. Även att andra läser er. Jag tänker på när jag gick i skolan, när man hade olika såna här klockor som pep, och man hade, nu pratar jag om störningsmomentet i det, och man hade såna här dataspel, de här Game Watch och olika såna här, att det var ju liksom ingenting man höll på med på lektionerna. Jag tycker det känns ganska självklart med mobilen också, att det är liksom ingenting som man gör på lektionstid. För mig känns det ju främmande att man ska sitta med telefonen ens i klassrummet. Jag förstår inte att det ens är en debatt. Nej, inte jag förstår faktiskt. inte att vi har debatterat det här i 2-3 veckor nu. Ja, ni tänker på barnperspektiv. Nej, de blir inte kränkta av att inte få ha sin telefon. Så att man ska ha sin telefon och vadå, inte använda den? Nej, men alla ungar ska lägga den i en back på katedern. Och sen är det bra. Sen har man väl andra verktyg. Man har kanske en iPad eller en dator när man gör skolarbete. Men varför ska de sitta med mobiler? Jag förstår inte alls. Alltså jag kommer ihåg det här programmet, vad heter Gympaläraren, som heter Kalle. Ja, precis. Han var ju borta i Ösmo där mitt barn ska gå och försökte få, han la märke till att alla eleverna satt liksom på rasterna med sina paddor och plattor. Paddnacke heter det. Ja, precis. Och så pratade han lite med vissa elever där. Så här, varför är ni inte ute och leker? Ja, nej, men alla andra är ju här inne och sitter. Så det fanns ju barn då som ville gå ut och leka men stannade inne för att alla andra satt in med sina paddor. Och när han tog upp det med rektorn och läraren och så här, då mötte han väldigt mycket motstånd. Så här, nej, men vi kan inte ha så här paddförbud och mobilförbud på rasterna. Barnen måste få göra vad de vill liksom. Och det, är så här, det påverkar ju barnen så otroligt mycket. Jag förstår inte att, som du säger... Det kom nyligen en undersökning att 85-åringar har bättre kondition än de som är unga killar mellan 18 och 25. Och anledningen var bland annat när de ställer frågor att de sitter 10 timmar och håller på med sin mobil. Men det är ju beroendeframkallande. Alltså våra män, så du tycker man ska förbjuda? De ska förbjudas. I skolan? Vi i och för sig lever ju av, våra män jobbar ju med att utveckla dataspel. Men det kan man ju bara spela 1 timme om dagen kanske. Ja, men de berättar ju också, alltså, min man kommer hem och berättar om så seminarier de har varit på där de får liksom prata med psykologer och experter och liksom så här, gör tester för att se hur man bäst får kunderna att bli beroende av spel. Så han är en mästare på att se till att vi blir beroende? Ja, inte just han, men det han jobbar med. Men hur gamla var barnen i den där tv-serien? Alltså det är ju en skola som har alla klasser, men jag tror att det här var högstadieelever. För jag tänker det är också någon sån här, alltså mobiltelefonerna är ju, och den här smartphone-grejen, det är ju någonting som är här. Alltså som är här för att stanna, som man liksom måste förhålla sig till som samhälle. Hur ska vi hantera det här och vad ska vi göra med det? Alltså för att det går inte att backa, det går inte heller att ta bort dem. Alltså, jag tror man inte ha lite mobilhygien. Jag tänker det blir väldigt spännande. Man kan nästan marknadsföra skolor som det här är mobilfri skola. Så händer det en massa andra saker som man ännu inte vet riktigt vad som händer. Men för det här är en generation. Också för många elever att kunna, alltså för man blir ju jag är beroende av min mobil. Och jag kan tänka mig att väldigt många tonåringar är det. För att de har ju liksom ännu mindre skydd än vad vi vuxna som kan tänka lite mer. Claes, vad tänker du när du lyssnar? Engelska skolan vet jag är redan Nej, men mobilfri. mobiltelefonen har ju förändrat faktiskt världsekonomin de sista 10 åren. Den växer långsammare. Folk lägger mer pengar på sin mobil än på vanlig konsumtion. Så det syns att vi har en överdriven tro på mobilen. Jag tror att vi kommer lära oss hantera den. Dagens ungdomar, dagens vuxna kommer lära sig och vi kommer ha mobil. Men vad är lärdomen att hur man hanterar den? Tycker du man ska förbjuda? Nej, jag tror absolut blir så. Det är ungefär som när det kommer bli ett förbud. Lösgodis introduceras, då ska alla äta lösgodis. Det är en tillfällig sötma som folk överkonsumerar. Men lösgodis är inte förbjudet. Nej, men vi använder inte det överallt. Vi äter inte dygnet runt. Utan vet jag inte om jag håller med om. Alltså att det ligger så där tillgängligt i en affär om man skulle göra den jämförelsen. Vi äter mest i hela världen i Sverige. Ja. Nej, det är möjligt, men vi är ute efter att vi lär oss hantera det. Så att vi kommer inte ha mobiltelefoner överallt. Fast jag protesterar vilt då, för jag tror att svenskar kan inte hantera just det. Lösgodiset eller mobilen? Jag tog den här jämförelsen med lösgodis. Men därför att det är precis det. Tillgängligheten gör att man inte kan hantera det, varför man blir så tillvand. Jag tror att det blir ett vakuum, det kan jag känna igen själv för många, att när man använder sin smartphone, det är ju väldigt sällan, om man tänker att man slår ut det procentuellt, det är väldigt sällan man åstadkommer någonting. Alltså förr, innan mobiler, satt ju folk och stickade till exempel på tunnelbanan, har jag sett bilder på.
Och då hade man ju så här... Det ska väl du snart börja göra när du sitter där hemma och är gravid. Jag tror det. Men då har man ju så här, nu har jag stickat en mössa. Och då har man liksom presterat eller åstadkommit bara att läsa någonting. en bok stimulerar hjärnan mycket mer än att sitta... Men bara sitta och slöskrolla sig. Jag tror att det skapar en tomhet men nu i oss. talar du var ju för att man ska ha mobiler i skolan när man ska lägga dem i en burk. Alltså jag tycker det är jättesvårt att säga så här, ni får inte ta med dem hit. För det blir liksom svårt att kontrollera. Däremot tycker jag man ska kunna säga, lektionstid, då är det inte mobil, punkt slut. Sen är det jättesvårt att gå runt och vara någon polis och säga, app, nu sitter du och spelar Candy Crush, då blir det avdrag på betyget. Utan någon form av balans. Men jag tycker det är ganska intressant det du säger att barnen sitter då. Vad säger du till exempel? Ja, men jag sitter inne på rasten för att man är så upptagen eller står med paddnacke. Ja, men där tror jag att man... Alltså, jag vet inte om jag tror på att ha ett förbud mot telefonerna på rasterna. Alltså, det är ju någon slags rekreation. Och så här, det är ju såna här våra barn håller på. Jag ser ju min son. Det är ju så här samhället är. Och att man i skolan... Det blir också så här ställa orimliga krav på skolan. Att de ska liksom tillhandahålla någon slags helhetsprogram där de både ska utbilda och de ska liksom få frisk luft och de ska lära sig... Alltså, hur gör ni hemma då? Får man ha mobilen vid matbordet? Ja, vid matbordet tror jag. Nej, då får man sitta och äta. Så är det. Men vi har inte vi har inga sådana jättehårda regler med liksom skärmtid hit och skärmtid dit. För det är också så här, ibland sitter jag och Manne och spelar någonting tillsammans på telefonen eller på ett tv-spelare. Alltså, jag tycker det är väldigt flytande. Men just på lektionerna tycker jag att det är självklart. Men då ska man ju sitta och liksom lyssna uppmärksamt på läraren och hålla på. Inte hålla på och chatta med folk. Vi har skitsvårt med vår 3-åring nu att få honom att inte äta. Alltså han vill gärna ha iPad när han äter. Vad säger du då? Nej, men det är vårt fel, för vi har ju kört den latmask-varianten. Ja, för ni ska få äta i fred. Ja, för annars så behöver man liksom, får man inte äta själv. Det beror på vad man har för barn, men vi får inte göra det. Och då får man ju avvänja. Då får man ju försöka och så här... Han är ju så liten än så länge så det går ju inte att sitta och titta på varandra. Ja, vad har du gjort idag då? Ska vi prata lite? Utan han är 3 år och då... Det är jättesvårt tycker jag. Fast hemma hos oss, han är ju snart 3, han sitter mest med någon slags kesoskål i soffan och kollar på Paw Patrol medan vi andra sitter och äter mat. Så att han äter bara keso. Han är det han lost case. Hur har du gjort då? För du har lite äldre barn. Har du varit väldigt tillåtande när det gäller mobilen? Nej, vi har haft telefonförbud vid matbordet. Man har inte telefonen på kvällarna och sådär. Väldigt liksom på enkla. Kvällarna? Hela kvällarna? Nej, men de kan inte sova om de ligger med mobiltelefon i sängen. Inga telefoner i sängen till exempel. Jag tror det är jätteviktigt. Ja, men det är klokt också. Vi har en sån här sluttid också. Alltså så här, vid 7:30 då är det liksom, då stänger vi av de där olika skärmarna. Men jag har barn som måste ha det, man somnar med det liksom på. De har så här FOMO, fear of missing out. Utan att jag kunde se, men så till slut så blev det ju det en vana. Hur är det hemma hos dig? Alltså, vi har inga förbud, för jag har inte riktigt behövt det med mina barn. Men vi låter ju inte dem ha fri tillgång till... Vissa dagar får de sitta med paddan typ hela dagen. Och då använder de spelar inte så mycket. Utan de använder så här musikprogram och filmprogram och filmer och musik. Och de har ju lärt sig läsa via paddan och såna grejer. Men sen så tar jag bort den och gömmer den i liksom veckor. Ja. Och det, för att de måste, alltså, jag märker så här, barn som sitter mycket med paddan, de glömmer bort hur man leker. Ja. Det är så här, jag tråkigt, vad ska vi göra? Astrid Lindgren hade inte tyckt om det. Nej, inte jag heller. Bort med alla hon hade bara sagt så här, bara ni älskar barnen så är det lugnt. Nej, bara ni låter dem vara i fred och leka så blir de kreativa. Gabi, där bakom, vad tycker du? Jag tycker att så här med mobiler, jag tycker absolut inte i skolan. Man ska lämna dem när man kommer på morgonen och hämta när man går. För det är ju jättebra att ha när man promenerar hem och liksom, ifall det händer någonting. Men, och sen så tycker jag att när man ska gå och lägga sig så är det egentligen, nu har inte jag det med mina barn, men jag tycker egentligen att de skulle lägga dem ner i köket. För jag tror att de håller på att greja med dem lite för länge innan de somnar. Men sen klagar mina barn på att deras kompisar hela tiden håller på. När de är hemma hos oss sitter de i sängen och sitter alla kompisar med sina mobiler. Och så pratar de inte. När de promenerar till skolan så går de och tittar på sina mobiler istället för att snacka. Och då kan de skicka meddelanden nästan till varandra fast de går bredvid varandra. Vi lever i en ny tid. Det är svårt att veta hur man ska... Man kan inte gå bakåt som du säger. Nej, det är svårt. Men man kan försöka hitta förhållningssätt till det. Spännande hörni. Ska vi säga något mer om vad som händer idag? Har vi anledning att förvänta oss ännu mer börsfall? Tänker jag på börsen, absolut. Ja, men det kommer skaka flera veckor och kanske till och med månader framöver. Så det varje morgon kommer man vakna med det här? Nej, men det går upp och ner. Just när vi inte vet vart ekonomin är på väg så kommer det bli väldigt hoppigt.
Och sen framåt hösten kanske vi ser hur klarar vi av högre räntor, hur gick det med bolräntan och sådär. Då kommer vi lära oss hantera det. Så det är en omställning. Och Riksbanken kommer att höja reporäntan, tror du? De vill ju höja räntan, men från om de törs när ekonomin skakar. För då kan det drabba en hel befolkning. Ja, och de vill inte ha skulden för en lågkonjunktur. Ja. Man får köpa bitcoins. Nej, det ska man inte göra. Det är jättedåligt, har jag hört. De är ner 75% eller 65%. Hörrni, tack snälla för att ni kom. Och det var inte så mycket ni käkade. Jag hann inte ens äta själv. Var det Världens största tårta. Jag vet, det var ju världens största tårta som syns ordentligt.